Ja, men vi kör om den där bara, så det blir bra. Att vi står i mossen eller att vi... Ja. Ska vi filma något? Jag blev lite distraherad av att jag råkade peta med näsan också. Sånt här borde helt nytt ställe. Hej och varmt välkomna till O-ringen TV avsnitt 3. Idag står jag här ute i Lunsen tillsammans med Janne Troeng. Tjena Janne! God dag. För er som inte känner till Janne så är han en väldigt kompetent orienterare skulle jag säga. Elitorienterat ganska länge. Ja, precis. Sprungit ganska många gånger här i Lunsen. Ja, känner till det väl. Ja, precis. Och idag ska vi kolla på en sträcka av svårighetsgrad svart. Ja, den närmaste svart i alla fall, det tycker jag. Vi ska bryta ner den lite grann och visa upp den. Och ge lite tips på hur man ska tänka när man springer här i Lunsen. Precis. Så ska vi ta och kika på sträckan eller? Ja, det kan vi göra. Ja, det här är en halvlång sträcka skulle jag säga. Där det gäller att ha bra koll på hållpunkterna. Det är en ganska lätt inledning i och med att man har en stor mosse. Så sen när jag tittar på den då ser jag att det är ett svårt område i mitten. Och det gäller att komma ut ur det på ett bra sätt och veta var man är då. För då tror jag att man kan få en bra attackpunkt in till kontrollen och följa det här gula stråket med höjden. Så branten strax före här med väcken på, det är en tydlig hållpunkt som man skulle välja ut på den här sträckan. Men från mossen i början här fram till branten så är det ju ganska långt. Visserligen en ganska stor blå mosse där strax före branten då, men där ska jag säga att det är ganska trixigt i Lunsen och hitta ett bra stråk. Det gäller att vara noggrann där. Ja, då har vi brutit ner sträckan lite och så ska vi ta oss ut till första kontroll, eller första vi ska till starten blir det väl då? Precis. Ja, då har vi tagit oss ut till kontrollen nu och då säger jag bara till dig Janne, dags att sticka iväg. Nu på en gång. Yes. Då kör vi. Ja Janne, nu är vi framme på den första lilla hållpunkten här och yes. Jag tänkte bara checka av, hur har det gått hittills? Ja, men det har gått bra. Det var ju kanske inte jättesvårt hit. Det handlar mest om att ligga nära sträcket och så ha en tydlig mosse här som vi står i nu då. Ja, just det. Och, ja, men det var ganska självklart att söka den här och kommer man inte mitt i så ska man i alla fall veta vilken sida den är. Men helst mitt i för då blir det kortast. Ja, men då tycker jag att du kör vidare nu så yes. Vi får se resten av sträckan också. Får sätta den bra nu. Nu kommer vi ner i nästa mosse här. Det är den här som man ser nu. Vi söker den här lilla gula höjden. Titta! Här har vi den. Och nu ska jag upp på nästa höjdparti här med punkthöjden på toppen. Jag är ganska sugen på att se. Känner att jag glider iväg lite till höger här. Så. Nu har jag höjden med punkthöjden till vänster om mig här uppe. Ja, den här branten var inte så tydlig som jag hade trott. Nu följer jag åsen ut på den här höjden och sen är det mosskanten och då räknar jag med att man ser de här gula höjderna framåt här. Här har vi mosskanten, fint stråk. Nu ser jag hur det
öppnar upp sig här framme. Och nu vill jag ha den här väckbranten som pekar mot mig. En distinkt och bra punkt. Bara kika efter den. Här har vi den. Lite lägre än vad jag hade trott. Men ändå tydlig. Smyger vänster om den här nu. Ja, nu har vi tagit oss till andra viktiga hållpunkten här och tänkte bara stämma av lite, Janne. Hur går det? Ja, det gick bra tycker jag, men jag var nära att göra fel kan man Ja. säga. När jag kom till den här branten som inte var så tydlig så då lyfte jag blicken så här och så kollade jag på fel mosse ett litet tag så jag fick liksom korrigera och ta rätt mosskant sen. Just det. Och då blev det bra. Ja. Nu är Ja. vi här. Bra att du lyckas rädda upp det. Ja. Nu tycker jag du kör vidare. Jajamän, jag kör på. Tänkte jag smyga upp mot det här gula stråket och studsa mot mossen. Det är en perfekt ingång. Här har vi det. Nice. Så nu är det egentligen bara att hålla riktningen, fortsätta förlängningen på det här gula. Här har vi höjden. Och sen börja kika efter stenen här nere. Lite högre kanske vi ska kolla. Här släpper jag till och med kompassen. Där har vi stenen. Ja, men det gick väl bra, va? Ja, det tycker jag. Det var en spik. Ja, härligt. Hur är det man ska tänka på en sån här sträcka nu då? Ja, nu hade jag egentligen 2 hållpunkter på vägen till den här kontrollen. Först var det stora mossen och den var ganska lätt för den är så tydlig. Sen kommer ju den svåraste delen på den här sträckan fram till branten. För där finns det så många små detaljer, inget riktigt tydligt. Men hittar man branten, då skulle jag säga, då sätter man den här 10 av 10 nästan. För det var enkelt på slutet med det här gula stråket. Så det är viktigt att hitta sina hållpunkter och tappa inte kartkontakten. Precis, det gäller ju alltid men kanske extra mycket på en sån här sträcka skulle jag säga. Ja, då vill jag tacka dig, Janne, för att du har varit med den här veckan och visat oss lite hur man springer i Lunsen. Och så vill jag tacka er där ute för att ni har tittat. Följ kanalen här så att ni inte missar någonting framöver och så ses vi nästa vecka. Ha det bra! Ha det bra!